Kjem det kan kontakt. Det Jens kjem at liksom at kantan ett lite kjem in i och någon har ganska stäckare sin syndra och så kom det här prospark och sen så undrar det mal som det brukar men så vi räcker vi snoppa mer nåt för ett prospark. Ja, så kanske kan. Ja. Så för den att ta det lite på en Ashtim Star Horo Dotski så för att ta prospark nu som det kan sen tror jag. Malnon och han lyckas vi att ta det. Han lyckas vi att ta det men det är 1-0 till FC Shakhtar Soligorsk. Så jag tar som jag för här för så öl.